I ettan startar Dokument utifrån sin nya serie om Israel och arabstaterna. Här är tvåan, både för de som kanske inte riktigt hängde med i skolans musiklektioner eller för er som är musiksnillen. Programmet med musik, skratt och sångfåglar. Vi flyglarna som vanligt Robert Wells och Anders Berglund. Idag gästas de av bland annat Jonas Gardell och Svensktoppens Grand Old Lady. Underhåller och dömer gör Peter Harrison i Så ska det låta.